Vi ska spela kväll i din stad. Vad ska du göra med ditt liv? Skriva sånger och poesi. Vad är det verkligen värt? Måste du skulle spela i Malmö först på, om det var torsdagen, och sen på fredagen skulle jag spela i Björkliden, alltså ungefär så långt som man kan ta sig här i Sverige. Ja, det fanns bara tåg, så jag åkte tåg där upp till Björkliden efter att ha varit i Malmö, och sen dagen efter så skulle jag ju direkt ner tillbaka hit till Umeå för att hinna till spelningen med er. Så det vart ju, ja, jag hann ju precis liksom, och jag avverkade 1 miljon mil på 3 dygn genom hela Sverige. Men ja, allt, man hann ju. Ja, men den här spelningen jag skulle hinna till, och det var ju våran första riktiga spelning här i, som var här i Umeå i Rådhusparken. Och det var en helt fantastisk spelning. Det var på kvällen, en sommarkväll här i, när var det? Juni kanske? Och ja, det var jättefint väder, och det var fullt med folk i parken, och vi var som väldigt nervösa, för nu var det som första gången vi ska köra som ett fullt set för alla våra vänner och sådär. Så jag var ju nervös, men alltså, efter det där, jag kommer ihåg extasen i hela bandet. Folk var så jävla
lyckliga och jag var helt hög på det liksom. Första spelningen, svinbra spelning. För allans vänner i parken och sol och hela köret. Ja, det var en bra start. Bra start på Whisker. Jag tycker vi skulle lyssna.